en atom egentligen är och hur de ser ut på insidan. Först och främst, hur vet vi att atomer finns? Ja, när man tittar på kemiska reaktioner, då kan man se att de sker i vissa proportioner. Ämnen tycks inte vara en homogen del av massa, utan de finns i proportioner i alla molekyler. Till exempel vatten består alltid av två stycken bitar väte och en bit syre. Och sen har vi de kemiska beteckningarna. Och det är till exempel sånt som H för väte, O för syre, C för kol, Na för natrium. Och det är de här kemiska beteckningarna, och det var den svenske kemisten Jöns Jakob Berzelius som kom på dem för att göra det enklare att beskriva kemi. Och där ska man tänka på att den här kemiska beteckningen, den betecknar både en atom av ämnet och ämnet som sådant. Så att när vi skriver C, då menar vi både kol i allmänhet och även ibland en atom av kol. Det får man hålla reda på genom kontexten, sammanhanget. Och atomerna består av elementarpartiklar, protoner, neutroner och elektroner. Och de kommer vi till om ett litet ögonblick. Och det är viktigt när man tittar på atomer och hur de ser ut är att titta på lite på olika atommodeller. De här utvecklas under historien. Ursprungligen var det Demokritos för 2400 år sedan som kom på idén att det fanns en atom överhuvudtaget. Men början på 1800-talet och fram till 1900-talets början, det var då man faktiskt upptäckte hur en atom såg ut. Vilka bitar den bestod av och hur de satt ihop. Och det ska vi se nu. Först elementarpartiklarna, så vi har dem klara för oss. De är elektroner, protoner och neutroner. Och protonerna har ju plusladdning, elektronerna minusladdning. Och neutronerna, de är oladdade, så de har ingen laddning alls. Och de här elementarpartiklarna då, som vi sa, minus ett på elektronen, plus ett på protonen och noll för neutronen. Massan, ja, de är ju hemskt små eftersom de finns där. En elektron, den har en massa på ungefär 9 gånger 10 upphöjt till minus 31 kilo. Protonen däremot, 1,7 gånger 10 upphöjt till minus 27 kilogram. Och ungefär samma på neutronen. Som du ser så skiljer det sig i den tredje decimalen. Så att för flesta normala ändamål kan man säga att en proton och neutron väger lika mycket. Och den här laddningen, plus minus ett, ja, den är faktiskt så liten som 1,6 gånger 10 gånger till minus 19 coulomb. Coulomb är då enheten för elektrisk laddning. Och den är mycket liten som ni ser. Så att var och en har ingen stor laddning. Det experimentet som verkligen beskrev hur en atom är uppbyggd, det var berömda experimentet som brukar kallas Rutherfords experiment. Egentligen var det två studenter hos Rutherford som gjorde experimentet. Men de gjorde det då tillsammans med Rutherford. Och eftersom han var chef så fick han en stor del av äran. Så det skulle fungera. Och tanken var att de hade en guldfilm. Mycket tunn guldfilm. Och mot den skickade de alfastrålning. Alfastrålning, den består av en stor alfapartikel och den är ganska stor. Den är i praktiken en heliumkärna. Två protoner och två neutroner. Stor sak som kommer flygande mot det här guldbläcket. Och bakom guldbläcket då satte man en skärm av zinksulfid. Man valde zinksulfid eftersom varje gång en alfapartikel träffar zinksulfid då blir det en ljusblixt. Och därför kan man alltså mäta hur mycket som träffar. Så vad hände nu när de startade det här experimentet? Jo, de flesta gick rakt igenom utan att
ändra riktning eller studsa tillbaka. Några få böjde av. Och några enstaka studsade tillbaka. Mycket få. Och det här var helt omöjligt att förklara med den modellen som man hade på den tiden. Att atomerna var ganska homogena blandningar. Man hade vad som kallas plumpuddingmodellen, som jag ska visa en bild på senare. Och det här stämde inte. Det tog 2 år av funderande och upprepade försök innan man till slut kom på hur det såg ut. Och man hade slutsatserna från det här. Det fanns en liten, kompakt, positivt laddad kärna. Kom ihåg, alfastrålningen består av positivt laddade partiklar. Och utanför de här fanns elektronerna. Och att atomen bestod till stor del av tomrum. Om vi jämför de två modellerna. Den gamla modellen som togs fram av en forskare som heter Thomson. Den kallas gussenbullen eller egentligen plumpudding efter den engelska kakan. Så var det en blandning med elektronerna inpetade ungefär som gussorna i en lussebulle. Och hade det stött så här så hade det inte funnits någonting som var tungt och solitt nog att faktiskt stoppa alfapartiklarna. Utan då borde allihopa gått rakt igenom. Men Rutherfords försök visar att det var inte så där som hände. Utan man har en tung, hård, positivt laddad kärna. Och elektroner utanför. Det mesta är tomrum som passerar rakt igenom alfapartiklarna. Men de som parkerar nära kärnan, de kommer ändra riktning. Men de som träffar kärnan, som alltså är en mycket liten andel av hela storleken på atomen, ja, de kommer att studsa tillbaka. Isotoperna nu, det är också något som man började inse att det fanns olika. Om vi tittar på vår enklaste atom, en vanlig väteatom. Den har en proton och en elektron. Men eftersom det är antalet protoner som gör att det är väte, så vad händer om vi istället stoppar in också en neutron? Då får vi väte och det skrivs ju med en tvåa där uppe för att visa att masstalet är större. Att den har totalt 2 partiklar i kärnan. Ettan. Ja, den visar ju att atomnumret fortfarande är 1. Det är fortfarande där. Och tungt väte, den har fått ett eget namn. Deuterium. Vi kan faktiskt stoppa in ytterligare en neutron. Och då får vi supertungt väte. Eller tritium, som det också kallas. En proton, 2 neutroner. Totalt 3 partiklar i kärnan. Och fortfarande bara en proton. Och isotoper, det kan finnas olika många av alla grundämnen. En del av dem är stabila och bryts inte ner av sig själva. De faller alltså inte sönder. Ut medan andra då har mer eller mindre lång så kallad halveringstid. Med andra ord, de är radioaktiva och faller sönder. Till exempel tritium har en halveringstid på ungefär 12,4 år. Efter 12,4 år, då har man bara hälften av det tritiumet man började med kvar. Om vi tittar på en atom och ska räkna ut här. Till exempel U235, det som man använder i kärnkraftverk och annat. Vad vet vi då? Jo, 92. Det säger att det är 92 protoner i kärnan. 235 då? Jo, det säger att summan av protonerna och neutronerna är 235. Lite snabb matteuträkning så ser vi att 235 minus 92 är 143. Och då vet vi att vi har 143 neutroner. Eftersom vi har 143 neutroner och 92 protoner, då har vi beskrivit alla partiklar som finns i kärnan. Sen kan vi faktiskt räkna ut antalet elektroner. Eftersom det inte finns någon laddning på den här, det är alltså en atom och inte en jon. Ja, då vet vi att det är lika många elektroner som vi har protoner. Alltså 92 stycken elektroner. Och då har vi helt beskrivit vilka elementarpartiklar som finns i en atom av
uran-235. Elektronerna, de här elektronskalen som Rutherfords modell förutsatte. Ja, var de fanns och sådär tog lite längre att komma på. Men om vi tänker oss enklast möjliga, vår lilla väteatom, en proton och en elektron. Det innersta skalet kallas K-skalet. Den forskaren som först började räkna ut de här energinivåerna, han valde att börja lite längre ner i alfabetet så att det skulle finnas plats om man skulle upptäcka ännu energisvagare skal. Sen visade det sig att K-skalet faktiskt var det innersta, men vi är fast med den terminologin. Det inre skalet, om man då tittar på en lite större atom än litium, där har vi tre protoner, tre elektroner. Och då är det så att det innersta skalet, K-skalet, där finns det två elektroner. Och i det yttersta skalet, L-skalet, där finns det bara en elektron. Går vi upp nästa steg till en natrium. Då ser vi att vi har 11 protoner, två elektroner innersta, 8 elektroner i det andra skalet. Men bara en elektron i det yttersta skalet. Och vi ser att det stämmer. 1, 2 plus 8 plus 1 är 11. Lika många elektroner som protoner. Och det här antalet är möjliga elektroner i ett visst skal. Det räknar man ut med formeln 2n upphöjt till 2. Och då är det så att det här n, det är numret på skalet. K är 1 för det är din första skalet. L är 2 för att det är det andra skalet. Och så vidare. Och det här formen då, man räknar ut maximala antalet elektroner i ett skal. K-skalet, 2 gånger 1 upphöjt till 2, det är ju 2. L, 2 gånger 2 upphöjt till 2, 8. M, 2 gånger 3 upphöjt till 2, 18. Och N-skalet, 2 gånger 4 upphöjt till 2, med andra ord 32. Och så här kan vi fortsätta upp till det sjunde skalet som är det största som finns på någon känd atom idag. Reglerna alltså. Det finns aldrig fler elektroner än vad formeln anger för ett visst skal. 2 för K, 8 för L och så vidare. Vad som än annars händer så går man aldrig över det talet. Och sen är det ytterligare en regel. Att det yttersta elektronskalet, det får aldrig innehålla mer än 8 elektroner. Så där har vi reglerna. Hur en atom ser ut och vad som finns i elektronskalen. Nästa lektion då ska vi titta lite på.